Åh, nu är det kväll. Klockan är ungefär 10. Men morgonen började med att jag körde Melvin och Rasmus till crossbanan i Ulricehamn. Kolla här. Så, god morgon. Vi sitter i bilen och ska åka in till Ulricehamns crossbana för Melvin och Rasmus ska hänga under dagen. Så in mot banan ska vi se hur det ser ut. Det är möjligt att en annan kan få titta lite grann på de där motorcyklarna, krossarna. Vad tror du? Motocross. Grabbar. Inga dumheter nu då? Nej. Nej, hejdå. Hejdå. Jag har lämnat av Melvin och Rasmus. Det är ju SM i crossåkning här i Ulricehamn. Så det är lite kul. Men jag ska faktiskt inte vara med, utan Anders är ju en flaggman, tror jag det var. Så att då får pojkarna vara där och leka. Sen så åkte jag och Bebbe till Drarin och köpte faktiskt en äldre symaskin, en Puff symaskin, som ni kan se där. Och ja, det var en härlig gammal fru Wiklund som vi träffade. Kika här. Kom, titta! Vad du fick av tant Wiklund. Pokémon! Mm. Vet du vad, Bebbe? Då får du gå och säga till henne, tack snälla. Tack, tack får du säga. Mm. Tack så mycket. Ja, tack. Härligt. Ja, då har vi köpt en gammal symaskin här. Mm. När är den härifrån, sa du? Jag vet, jag vågar inte säga vilket, men jag vet, de sydde ju med den på 60-talet i alla fall. Ja. Sen så åkte vi till Norrby Träbygg och köpte flytspackel. Vi köpte geoduk, vi köpte nät, vi köpte sån här höjpiggar, eller mätpiggar, och lite spackel för att flyta badrumsgolvet. Och detta ska vi göra på måndag och tisdag. Sen under dagen så har vi bara hängt. Noah har varit runt och klippt gräsmattor i byn och tjänat lite pengar. Och sen hade faktiskt min svärfar lite problem med sin traktor. Han har en Ferguson 35, en 61 tror jag det var. Då hade växeln låst sig i backläget. Så då la han faktiskt ut på Facebook. Eller jag la ut, han är inte med i Facebook. Så jag la ut en liten blänkare som ni kan se här. Och det visade sig att vi fick ett svar av en som bor här länge. Jag menar, vi som älskar gamla traktorer på Facebook är ju nästan 20 000 medlemmar. Och vi fick svar av en Mikael Bäcke här i länge. Så vi hoppas att det ska hjälpa oss att släppa backläget så att det går att köra traktorn igen. Så det är riktigt bra. Jag måste bara säga att det här med Facebook och de här sidorna som finns, det finns så mycket hjälp. Jag lägger ut mina videos och det hjälper alltid någon, och ni på Facebook lägger ut era traktorer och era maskiner som då kan hjälpa andra att lyckas med reparationer med mera. Så jag vill bara tacka för det. Och sen är det nu så att du gillar min video, så tummen upp som vi brukar säga. Dela gärna på Facebook och lite överallt. Och är du inte prenumerant, så bli det. Och har du blivit det, eller du redan är det, så finns det en liten bjällra som man kan trycka på. Då får man en avisering varje gång jag skickar ut en ny video som man inte missar. Så ha det gott, vi syns nästa gång. Ciao.